Jo, jag tänker att du är där David heter Louise. Juppi! Mami! Juppi! Vad säger pappor? Käns i pappor? Jag är påstravla med David är Louise och pappa. Ja, det är det. I Sara. Sara, ja. Hej, det är tjao! David, au! Tjao, Sarice! Tjao! Louise och pappa, vill jag tog hem. David awa-awa, na nangungurot kan sakit-sakit. Then my window, Marcia. Kan inte kontrollera det tänker vad de tänker för det är allt för skäller tankarna. Har André kommer idag eller? Spelar du mai important? Ha? Anche di alzate, dai, non ti tocco. Ha?
Hi, Andrea. Hi. Hi. Du sa igår att han kommer. Min kanske kommer ikke på grund av det var.